Kolla vad som händer. Nej, men jag ska inte gå på. Jag menar... Nej, men fattar du det så är det bra. Jag menar... Jag visar att jag öppnar handflator. Jag visar att jag vill inte ha några problem. Så borde inte vara några problem själv, menar jag. Jag vill bara se vad som händer. Närmare här. Förstår inte varför de inte närmar sig. Shit alltså, jag förstår inte vad människor sysslar med. Down there,